När man följer Jesus så måste man först tro på Jesus, att han är Guds son och att han dog för en på korset. Om man gör det så ska man omvända sig och sen efter det döpa sig. Och sen lever man helt enkelt för Jesus resten av livet. Så jag ska läsa två verser om det här med att förutom omvändelse. Så, eller jag kan läsa, vänta lite så förstår ni. I Markus 16:16 säger Jesus: den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Så här säger Jesus att en tro räcker inte, utan att man ska även bli döpt i Jesu namn, eller i Faderns, Sonen och den helige Andens namn. Det spelar ingen roll. Det spelar absolut ingen roll om det är Jesu namn eller Faderns, Sonen och den helige Andens namn. Och i Markus 1:15 säger Jesus: tiden är fullbordad och Guds rike är nu här. Omvänd er och tro evangelium. Så vi hör alltså att på ena stället säger Jesus: tro och omvänd er. Omvänd er och tro evangelium. Och på andra stället säger han: den som tror och bli döpt ska bli frälst. Så vi måste alltså göra mer än att tro. Vi måste 1. tro, 2. omvända oss, 3. döpa oss i vatten och 4. resten av livet i en pågående process leva för Jesus och göra hans vilja resten av livet. Hej!